Förnamnet var Charlotta, vilket användes inom familjen, men för de allra flesta var hon Lotta på Skrehall. Då visste flerparten i bygden vem man pratade om. I vart fall det som var i Charlottas generation, eller alla som haft sin skolgång i Centralskolan nuvarande skolan, åren efter 1955. Charlotta föddes 1898 av var dotter till Hedda och Alfred Gustavsson och växte upp på Amundsgården skrihall som föräldrarna köpte 1894. När Alfreds maka Hedda, Charlottas mor, dog och Alfred blev enkeman tog Charlottas yngre bror Henrik över gården och i samband med det byggdes ett hus på gården till Alfred han kunde återuppta sitt skräddaryrke. Då Henrik hastigt avled endast 23 år gammal var Charlotta gift med Frans Gustavsson och de båda kom därefter att driva lantbruket fram till Frans död 1939. Charlotta var vid Frans bortgång 41 år gammal och hade en dotter, Millred, som var sex år. Charlotta bodde kvar på gården med sin dotter men arrenderade ut lantbruket. Som enka försörjde sig nu Charlotta som sömmerska och arbetade dessutom på syfabriken Dress i Upphärad. Men det som gjorde Charlotta känt som Lotta på Skrehall, och som hela bygden talade om var hennes matlagning. Charlotta anlitades ofta som kokiska när det skulle hållas kalas, ofta stora bondkalas runt om i bygden. Och det var ingen enkel uppgift hon tog sig an. Lotta på Skrehall kunde möta en hel jödkalv, jödgris eller gris som hon fick ta i tur med att stycka på plats och sedan tillaga, plus allt annat som hörde Stora Kalas till. Ryktet om Lottas matkonster spred sig snabbt och det uppmärksammades av rektorn på Centralskolan i Sjuntorp, Erik Stenevi som behövde en kokerska till skolköket. Så frågan gick till Lotta som tackade ja till erbjudandet. Året var 1955 och Lotta blev nu allas mattant i Sjuntorp. Och detta flera år framöver. De elever och lärare som under de åren vistades på skolan såg inte Lotta på Skrehall bara som en duktig kokerska utan också som en omhändertagande och vänlig medmänniska som alltid fanns för andra när det behövdes. Den då nyutexaminerade läraren Bengt Olof Broback minns Lotta. ”Jag kom till Sjuntorp 1958 och som ny i samhället då på skolan var det mycket som behövde göras för att komma till rätta med livet, bekanta sig med omgivningarna, bostad och så vidare. Men då fanns Lotta alltid till hands, framförallt när det gällde matfrågan. Det fanns alltid en matbit att få om det behövdes, det såg Lotta till. Man fick aldrig gå en dag med tom mage, sa Lotta. De sista fem åren bodde Charlotta på äldreboendet Nordängen. Dottern Mildred med familj bodde kvar i huset på Skrehall.